Det ser jättefint ut. Jag tycker det ser jättefult ut. Jag tycker det ser jättefint ut. Why då? Jo, men det funkar. Men det är väldigt mörkt. Ja, det där bra. We look cute though. We look like this is Tamago. Fan alltså. Jag ser jättekul ut. Och alltså, välkomna tillbaka till min kanal. Idag sitter jag här med ingen mindre än mig, Boy Dreams. Boy Dreams, pojken drömmer. Yay! Och idag tänkte vi göra vad? Dirty stuff. XXX rated. Idag ska vi göra, vad fan ska vi göra? Sanning eller konka fast dirty. Du säger dirty. Dirty. Det låter mer dirty än dirty. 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 Sanning och konka och dirty. Och vi har med oss två stycken with helpers, översatt till ren svenska från och svenska här, medhjälpare. Och det är inga mindre än Penny! Oj, nu kommer det här lilla! Alltså jag är så jävla nervös. Truth or dare? Shoot. Berätta om första kyssen. Oj. Alltså snackar vi kyss eller snackar vi så här making out? Making out. Okej, det var en som jag hade hållit på med och så var vi hemma hos mig och så satt vi i min säng. Jag skojar inte, vi satt så här, lutade mot väggen. Oj, vad gulligt. Nej, det var inte gulligt. Det är så stelt så jag vet inte vad. Vi satt lutade mot väggen. Uh-huh. Det var knäpptyst. Uh-huh. Och så bara jo, det var det bara så här vispen, du vet. Alltså tungvispen. Oh, det var verkligen, nu jävlar ska vi vispa på det. Så blev det så här salivsläm. Jo, you tell me now. Så min var... Nej men gud, det var faktiskt också en sanning eller konka. Vi hade börjat kört igång typ såhär sanning eller konka XXX på skolan. Oj. Och vi gjorde allting och sen åkte vi hem till en kompis och satt oss i en lada på höbalar. Det kändes så äckligt. Och det var, oh, det, jag menar, det var för... alltså vi såg det typ såhär som det skulle vara skit snyggt. Men alltså det var ju lite dåligt, det var det som var det fula, men vi gjorde det till värsta grejen. För den andra, alltså hon fick ställa sig på en sån där pedestal, vad heter det? Ja, pedestal, jaha. Nej men för att hon skulle komma upp i samma nivå som mig. Sen bestämde vilket håll vi skulle göra åt. Nej men och att man kanske planerar. Nej men vi planerade bara, typ... Nu ska du luta dig 45 grader åt höger. Ja men vi gjorde det, vi gjorde det. Och jag tror det var därför den var typ såhär lite bra. Oj. Ja, jag vet. Next one. Okej, nu blir det en konka. Slicka den andra på kinden. Jo! Alltså du, jag kommer slänga bort ditt smajkontor. Jo, nej, jag får panik och sådär. Du var så blöt. I min tunga, no fucking shit. Fast det smakar inte så illa. Jo, nej, alltså det... Ja, en sanning. Okej. Har ni någon gång stönat så högt att någon har kommit in och bättre sluta? Eller att partnern har bett dig sluta. Oj! Okej. Nej, för mig är det inte hänt. Jag brukar mest bara gå runt och skämta om det. Typ såhär, gå runt och stanna i lägenheten. Jag gör det bara för att folk är obekväma. Så det är därför jag gör det. Nej, det har inte hänt mig heller. För att jag förstår att är någon hemma, då kniper man käft. Du bara sätter tejp. Jag gör så att jag håller käft. Konka, twerka. Jag är jättedålig på det faktiskt. Okej, du får börja. In the bed, så bara... Okay. Så bara ställer man sig upp och kör. Okej, kör. Nej men gud! Nu är det din jävla tur, jävel. Okej. Helvete. Men jag får bara lika, ni sluta titta, vi har en publik här. Mina byxor är för tajta. Nej, jag vet inte. Okej, jag kan köra drop it. Okej. Okay. Jag ser inte, jag kan inte. Vänta. Jag kan shakea. Då kommer en sanning, era konstiga fetischer. Oh hell. Oh hell no. Okej, du får börja. Det här är fan mycket info egentligen. Okej. Alltså jag kan inte fatta vad jag säger det här.
Seger! Okej, så jag är norrlänning. Och norrlänningar... Säger du redan nu så sjukt? Gillar lite mer... Det här är för mycket info, det här är för mycket info. Gillar lite mer... Hårda tag. Ja men alltså jag kan verkligen hålla med dig. Jag tänkte... Håller du med mig? Jag tänkte precis på det. Svar jag. Vi har kommit till en gemensam nämnare och det är hårda tag. Nu lämnar vi det här. Hej då. Nästa. Pussa varandra på munnen. Oj. It's getting hot in here. Det där var typ bra. Ja. Oj. Alltså det var typ bra. Vi var bra på det där. Vår relation gick precis från härifrån till hit. Yes, it really did. Sunny, har ni någon gång haft en sexuell dröm om en annan youtuber? Ja. Punkt. Ingen dröm. Excuse me. Va? Var det verkligen? Nej, jag menar inte så. Har du fantiserat? Ja. Mm-hmm. That's all I can say. Fast ditt är typ värre. Vem fan har du tänkt på? Drömt om. Alltså det är så bra, ni förstår inte. Alltså det är mitt goals i livet. Who do? Oj. Alltså hur länge har vi filmat nu? Ja, jävligt. Jag orkar. Kan vi bara annonsa att vi har världens sämsta medhjälpare? Alltså verkligen, de sitter och garvar, gör inte det de ska och vi har suttit här i typ en timme och filmat här. Kan vi snälla få nästa... fråga? Oh yeah, got me thinking about. Somebody call 911. Shorty fire burning on the dance floor. Oh well, I gotta cool her down. Put you up to the ground. Hi, it's me. I'm cute and funny. Fuck you, bitch. I'm not your honey. Oj. Okej, den sista konken blir: låtsas att du inte känner din deltagare bredvid dig och försöker ragga upp. Okej, du börjar. Ja, men jag gör inte sånt här. I don't rag. Inte jag heller. Jag står med i baren va? Ta mig! Men jag kanske står alltså i baren och står och liksom myser och bara: who's gonna pick me up? Just standing here, kanske. And here comes me. Åh, jag står bara här helt ensam. Vad ska jag göra? Hej, du, jag såg det här i barnen. Jag tänkte så här: du lyser lika starkt som min highlight. Vill du följa med mig hem? Vill du det? Va? Nu är det din tur. I wanna get picked up. Scenario. Du sitter där inne i hörnet, ser lite så här småblyg. Men det här är punkklubb. Punkklubb? Jag sa, är det här på en klubb? Nej, det är på en bar. En väldigt okay. Mysig bar, sitter där rätt ensam och bara väntar på att någon ska komma fram. Okej, okay. Okej, okay, okay. Somebody call 911. Oj, vad tänker du? I want to get picked up by Mikael. Okay. Hey, what you doing, little mama, little whispered? Hey, what you doing, little mama, little whispered? Det är something där du följer med mig hem nu. Så det där var allting för idag och jag känner så här: too much information, men ni bjuder på den, vi gör det. Jag är så jävla obekväm. Jag med. Vi har gjort en video på Mikaels kanal, så gå in och kolla på den och prenumerera på hans kanal. Så ses vi i nästa video som kommer ut snart. Hejdå! Hejdå!